Då säger vi hej och välkomna till Gråmon, etapp 16. Också hej och välkomna till våren, kan vi säga lite löst. Även om vi inte kan säga att det är vår så här i slutet på februari, men vårkänslan är definitivt här. Rent på snö i skogen som ni ser på stigarna, och sen så är vägarna fortfarande isbelagda, så det är lite så. Vi har inte varit vinterrider, men vi har väl inte utav vinter precis som ni, men vi har jobbat hårt inomhus med våra nya kartor och så vidare som kommer återkomma till i senare filmer. Vi är långt från klara där, men vi gnuggar på. Vi ska laga lite käk här i Gråmon, tänkte jag. Och jag skulle hugga lite ved, men tyvärr så hade någon tyckt att yxan skulle följa med hem, så att det fanns ingen yxa. Så jag var hämta en ny yxa i bilen nu och ska förbereda brasan. Dagen till ära så blir det lite matlåda, precis som det blir för andra på sina kontor. Det här är mitt kontor idag och vi kommer jobba lite med den maten som jag gjorde hemma igår. Som är, jag tror de heter labondigas eller något sånt. Kryddsäkra köttbullar som jag gjorde en tomatsås till. Kokar ner där, fuskade lite igår med matkasse. Skönt ibland tycker jag, slipper uppfinna hjulet varje dag. Kommer värma dem i den kastrullen, potatisen som är lite rostad, rostar jag ytterligare lite här i med morötter. Den får ligga lite så här i kontakt med elden utan att ligga mitt i, så blir den varm. Och sen så värmer jag den här efterhand när jag behöver. Det här går ju mycket fortare än potatisen såklart, så får man ju ha lite skön känsla för det så att säga. Så det blir dagens lunch helt enkelt. Busenkelt. Nu fräser det i pannan. Härligt. Sådär, då hamnar vi här för lunch. Solen gick i moln, tänkte jag säga, men solen hamnar lite bakom träden. Så att då flyttar man bara sin lunchmatsal hit helt enkelt när man är ute. Ta lunch här i solen på det här gamla brofästet så du kanske har någon historia på. Och sen så återkommer vi lite grann om Gråmon som plats. Hörs vi. Sådär, vi är alltså etapp 16, 15. 15 kommer därifrån, 16 kommer därifrån, möts här i Gråmon. Som alltså är ett etappmål, men också en rastplats egentligen då. Lite annorlunda, men här nere så är det här så att det här är liksom det som finns så att säga. Och då vart det här etappmålet. Och då även en plats att rasta på. Precis som munkarna gjorde här som kom hit för väldigt, väldigt många år sedan. Så var det här en liten speciell plats för dem där de rastade och vilade. Så det finns ett historiskt vingslag över platsen. Och det är lite annorlunda ställen på det sättet. Det ligger lite grann mitt i skogen, men det är väldigt fint. Du har en sjö där nere, det finns en kallkärra där, 80 meter ner. Kallkärran såklart, koka vattnet, kolla hur känns det. Eller dricksvatten kanske inte när vi har kokat det. Avgör man själv, men koka vatten absolut om man ska använda det. Vi kommer inte sända film varenda söndag under 2021, utan vi kommer kanske vara lite mer sparsamma med en månadsfilm eller en 14 dagfilm, beroende på vad vi har, tycker vi ska förmedla. Så att så är med det. Kul att se er igen och jag hoppas ni har en skön vandringsvår framför er. Vi återkommer i ämnet. Så att ha det bra där ute, så hörs vi.